kollektivtrafiken som ska vara fossilbränslefri här i Skåne till 2020, utan vi har ju en utmaning som vänder sig till, alla i Skåne att göra vad man kan för att anta den utmaningen. Så att det kan ju även vara den, egna personbilstransporten eller uppvärmningen av sitt hus, eller att ta med sig det till sitt företag och påverka miljöledningsarbetet och så vidare. En av de miljöhjältar som du så fint hade en bild på här sitter här, och det är Tina Persson från Ystad kommun. Och ni har fått vara med och beskriva er verksamhet med samordnade transporter i våran miljötillståndsrapport för i år. Och jag läste på er hemsida om projektmålen. Ni ska minska antalet transportfordon upp till 70%. Ni ska skapa möjligheter för lokala och regionala matproducenter att lägga anbud på kommunens livsmedelsupphandlingar. Och projektet räknar även med ekonomiska besparingar, ökad punktlighet, ökad trafiksäkerhet. Vad är det som gör att inte fler kommuner har tagit efter? Det här låter ju helt underbart. Jo, det har jag också. Hej allesammans, Tina heter jag och kommer från en av de här tre kommunerna som har lyckats genomföra det här projektet som vi har internt döpt till Ystad Österlängdelen, men som i bokform har getts ut som samordnad varudistribution 2.0. Det vi har gjort i det här projektet är att vi har bytt affärsmodell från den gängs affärsmodellen som vi använder i de flesta svenska kommuner idag och gått över till en modell där vi tar över transportplaneringen helt och hållet i vår egen energi. Köpt in ett rotoptimeringsprogram som vi har jobbat med. Och resultatet som jag hoppas kunna förmedla här till er idag och som är direkt överförbart till andra kommuner också är att vi har minskat våra transporter med hela 75%. Så när jag säger vi, så det är tre stycken kommuner. Det är Ystad kommun, det är Tomelilla kommun och det är Simrishamns kommun som har jobbat tillsammans. Det är ett arbete som inte någon av de här små kommunerna skulle kunna göra själv. Det här klustersamarbetet var helt avgörande för att kunna gå igång med samordningen. Vi har också haft hjälp rent finansiellt av Trafikverket som var med oss från första början och finansierade vår förstudie. Och givetvis supportat oss med kunskap i detta. Och sen har vi valt ett LIDA-projekt där vi har fått EU-pengar för att främja den ekonomiska tillväxten i svensk landsbygd. Så här ser det ut på kartan för er som inte är från allra södraste delarna. Vi ligger i sydöst här, ute på Österlen. Och det är då tre stycken kommuner tillsammans, är 60,000 invånare. Och det här är inte nytt samarbete mellan kommunerna, utan vi har jobbat ihop ända sedan 1996 när vi började att upphandla livsmedel tillsammans. Så det här med utökningen av samordning av transport är egentligen bara en utökning av vårt samarbete. Vi upphandlar idag, för jag som sitter här i kommuner, för att jämföra för 40 miljoner svenska kronor när det gäller livsmedelsbiten. Att vi har kunnat genomföra detta projektet på ett så pass lyckat sätt, det ser jag mycket som ligger till grund för det, är att vi har haft en politisk enighet. Vi har haft politiker i alla de här tre kommunerna och tjänstemän som har jobbat för samma frågor och haft en enighet i hur vi ska komma till de här miljömålen. Vi hade de politiska målen att vi skulle minska den tunga trafiken och den tunga trafiken för bland annat livsmedelstransporter. Men vi hade också ett mål om att vi som då finns här nere i sydöstra Skåne och i Skåne som region där vi har väldigt mycket livsmedelsproduktion, att vi skulle främja upphandlingsmodell som gjorde att vi kunde upphandla mer lokalt och närproducerat. Den här politiska enheten, den har gjort att vi ganska fort kom igång och projektet satte igång redan 2012 och den skarpa driften var 2013 i oktober. Så allt som allt med förstudie och hela förarbetet så är vi inne på år 4 med vårt projekt. Vad är det då vi har gjort? Ja, vi har minskat våra transporter med 75%. Och det bästa för att kunna förklara vad som har gjorts, det är att titta på hur gjorde vi tidigare. Tidigare så upphandlade vi våra produkter, precis som alla andra kommuner. Man upphandlade en produkt och i produkten så ingick transportplanering och transport. Och all den här transportplaneringen gjordes då av distributören och leverantören. Vi hade ingen aning om hur mycket våra köttbullar åkte runt innan de kom till oss. Och vi hade ingen aning om hur mycket vi betalade för den här transporten. Och så har det sett ut i alla svenska kommuner. För den här priset som vi har betalt har varit sammanbakat i ett och samma pris. Det som också var, det var att våra
avropare, våra köp som avropare, som då finns i våra skolor, förskolor och vår äldreomsorg. De hade ganska fria tyglar för hur ofta de kunde avropa. Och det innebar att de avropar i extremfallen upp till 10-12 gånger per vecka. Om man då betänker att vi har 5 stycken leverantörer och varje enhet avropar 10-12 gånger per vecka, så kan ni själv tänka vilket komplext mönster av transport som detta har skapat. Ingen samordning mellan alla de här 5 leverantörerna. Och där leverantörerna dessutom har planerat helt och hållet efter sin verksamhet. Och vi har fått våra leveranser mellan 7-14 gånger i vår verksamhet. Alla de här komplexa mönsterna utav transporter, det var precis detta vi ville komma åt. Och då gjorde vi det steget att vi gick över från den gängse affärsmodellen till över hela transportplaneringen i egen regi. Gick ut i våra verksamheter och ställde frågan, när vill ni ha era leveranser mellan 7-14? Och så fick alla köken önska hur dags vi skulle komma. Det vi också sa till våra kök, det var att ni kan inte beställa 10-12 gånger per vecka. Det är alldeles för mycket och det är alldeles onödigt. Och då tittade vi på deras förrådsutrymme och fann att de klarar sig att beställa max 3 gånger per vecka. Och faktum är att idag så beställer 60% av de här 120 enheterna bara en gång per vecka. Att minska avropen så pass mycket tillsammans med att vi upphandlade en distributionscentral, så alla våra leverantörer kör till ett och samma ställe istället för att leverera ut till varje kund. Det innebär idag att vi har minskat transporterna med 75%. Det är alltså en beteendeförändring ute i våra verksamheter som har skett. Tidigare, och på sista raden, så ser vi att vårt arbetssätt idag, att jobba med att minska antalet avropsmöjligheter och samordna alla transporterna där de går till ett och samma ställe innan de åker ut, innebär att de här 37 tonnen per vecka, som tidigare innebar att vi körde 26 000 transporter per år till de här 120 enheterna, har idag reducerats till 7 000 transporter. I och med att vi tog över transportplaneringen i egen verksamhet så kunde vi räkna ut exakt hur många kilometer och hur många timmar som åtgick för det här uppdraget som en distributör skulle ta sig an. Det innebar att vi kunde lägga in en helt ny kalkyl i våra affärsplaner eller i vårt förfrågningsunderlag. De distributörer som fick förfrågningsunderlaget, de skulle helt enkelt ta hänsyn och ta ställning till hur mycket de skulle ha betalt för att köra 78 mil, så längst upp 78 mil per vecka. Och det här uppdraget skulle ta 43 timmar per vecka att utföra. Det de skulle lägga, det var en kostnad för kilometerpris och timpris. Och den här kostnaden sammanräknat med en kostnad per kilo för alla de kostnader som skulle täckas in under distributionscentralen blev sedan den kostnaden som varje anbudsläggare skulle ha betalt på ett år. Och att lägga ett anbud som är så här tydligt innebär också att vi får en väldigt mycket mer rättvis bild utav anbudsläggarna. Och det ska vi se längre fram hur den här beställarkompetensen har ökat nyttan i projektet. När vi nu så väl visste exakt hur många kilometer och hur många timmar som skulle åtgå i projektet och hur mycket vi hade upphandlat, så var det ju av största intresse för oss att efteråt också mäta upp efter år ett och se hur väl stämde den här kalkylen som vi hade gjort och räknat ut. Och för att göra detta så satte vi alla de fordon som rullar på vägarna idag, det är 2 stycken 16-tons lastbilar, en fordonsövervakning, en liten dator, en sån här svart låda i varje bil. Och för varje kilometer och för varje timme som nu rullar så loggas kilometer och timmar. Det som händer sen efter en månad, det är att vi i kommunen, vi äger den här informationen och hämtar in den och sammanställer den tillsammans med distributionscentralen och tittar och säger att ja, det ni har kört den här månaden, det överensstämmer med de färdiga körrutorna som ni fick i avtalet. Därefter så räknar jag samman detta, skickar över det till distributören, talar om för honom, så här mycket har ni jobbat för oss, så här mycket kan ni fakturera oss. Och detta skiljer sig betydligt från den modellen som vi jobbade med tidigare, där vi betalade ett fast pris per stopp på alla de här 26 000 stoppen. Här betalar vi bara exakt per kilometer, exakt per timme. Det är alltså ett rörligt pris kan man säga. Och detta är också anledningen att vi äger informationen som vi sedan lägger över till distributören. Det kallar vi för omvänd fakturering.
Här har vi lite siffror på vad jag menar med ökad beställarkompetens. När vi går ut och upphandlar så är vi givetvis intresserade av att få en bra pris men också en hög kvalitet. Och för att kunna få det så måste vi som varuägare vara väldigt tydliga med vad det är vi vill avdrypa ifrån våra leverantörer. När vi gjorde vår upphandling så gick vi ut och var väldigt specifika. Så här många timmar, så här många kilometer och så här mycket gods vill vi att ni ska hantera per vecka. Vad kostar detta? De fyra anbudsläggarna som låg i vårt projekt, de hade en lägsta summa på 2,6 miljoner och de andra tre som låg anbud, de låg på 3,2. Det är en skillnad på 23% och det känns ganska okej på de här siffrorna och summorna. Motsvarande kommun, eller en annan kommun som också gjorde en upphandling med samordnad vårdinstitution 2010, gick också ut och gjorde motsvarande och fick in fyra stycken anbud. Det lägsta anbudet där, det låg på 3,8 miljoner och det högsta låg på 9,2 för exakt samma uppdrag. Och då kan man ställa sig frågan, är det vi som upphandlande myndighet som är otydliga med vilket, vad det är för någonting vi vill avropa? Eller är det de som lägger anbud som faktiskt inte har någon aning om vad de ska lägga för anbud? Det skiljer alltså på 143%. Så ju tydligare vi är, desto mer transparent våra underlag är, desto bättre nytta i affären för båda parter. Den här bilden visar en karta på området som vi skulle distribuera våra varor. Och i och med att vi hade egen simuleringsmöjlighet så kunde vi räkna ut var någonstans vi ville lägga vår distributionscentral för att få lägsta miljöbelastning. Och det vi räknade fram det var att om vi får vår distributionscentral i Ystad så kommer vi ha den lägsta miljöbelastningen vad det gäller trafikarbetet. Av den enkla anledningen att vi hade flest enheter som skulle ta emot gods där. Nu är det ju så enligt LVU att man kan inte gå ut och upphandla vare sig svenskt kött eller att säga att distributionscentralen ska ligga på ett specifikt ställe. För det här strider mot rörelsefrihet av varor och tjänster. Det vi sa för att främja att det skulle hamna där vi ville, det var att ni får gärna lägga anbudet utanför det här området, men ni kommer bara få betalt för de kilometerna ni kör innanför kustområdet. Och det innebär ju att valde man att lägga sin distributionscentral utanför så fick man ju bjuda för de här kilometerna utanför för att kunna konkurrera om lägsta pris i utvärderingen. Om ni tittar på tabellen och vi tittar på den sista tätort längst upp till vänster så skulle man ju köra 481 km för att utföra det här uppdraget på en vecka. Om man hade lagt distributionscentralen i Malmö, vilket var väldigt troligt därför det finns en del företag som bedriver verksamhet där, så skulle vi köra för att göra samma uppdrag 1794 km varje vecka. Det är alltså 130% mer som vi skulle köra varje vecka bara för att vi inte kan bestämma var vår distributionscentral ska ligga. Vi hade inte drabbats av om den hade legat ekonomiskt. Det hade vi inte drabbats av om den hade hamnat i Malmö. Men miljön hade ju givetvis drabbats av det. För vi hade ju skulle köra den här matarsträckan fram och tillbaks som är 1013 kilometer. Det innebär att vi har mer matarsträcka än hela uppdraget för distributionen innebär. När vi nu jobbar för att främja miljön så finns det olika sätt att satsa. Vi satsar mycket på teknikutveckling med renare motorer och lägre bränsleförbrukning. Men vi kanske fortsätter att köra lika mycket och tror att det här ska på något sätt förbättra vår miljö. Vi utökar användningen av förnybara drivmedel och tror också att detta på något vis ska ta ut att vi fortsätter att köra lika mycket. Det detta projektet har visat och där jag tror, och vi tror, det finns en stor potential. Det är just i beteendeförändringen. Att faktiskt styra över våra avropar och säga att begränsa dem, som vi har gjort här till exempel. Att istället för att beställa fritt 10-12 gånger per vecka så har vi en begränsad avropsfrekvens på 3 gånger. Detta gör att vi tar bort transporter istället för att vi fortsätter köra lika mycket och använder oss av renare bränsle. Den okörda kilometern kan aldrig konkurreras ut av en bättre teknik. Projektet har ju fått lite grann riksintresse och vi hade i november, 2 månader efter vår uppstart, en stor konferens.
Och den här kartan visar på tydligt sätt att den här frågan är inte stor bara hos oss, utan den är också stor i resten av Sverige. De röda kommunerna var de representerade kommunerna tillsammans med de gula i klustersamverkan. Och på vår konferens så var det 67 stycken kommuner som fanns representerade. Projektet har sammanfattats inte bara genom att vi har genomfört det, utan också sammanfattat i bokform. Och hjärnan bakom hela det här projektet heter Olof Noen, logistiker från Handels i Göteborg. Och jag vet att det är många andra kommuner som är intresserade. Och är man intresserad av att följa vårt projekt, men också ta del av den kunskapen som faktiskt har kommit ur detta, så finns den här boken på studentlitteratur. Det finns också idag en ambitiös idé också från Olofs sida att faktiskt rulla ut det här nationellt, detta projektet, med tanken om att ha transportplanering in-house, som vi sa, i vår egen kommun. Och bakom det ligger Trafikverket och våra energikontor som tror på idén att faktiskt göra den här optimeringen inifrån egen verksamhet. Därför, enkelt sagt, för att det är där kunskapen finns om våra verkliga behov av transporter. Japp. Tack så jättemycket! Här så ska jag läsa motiveringen till varför Länsstyrelsen gav stöd från LIDER-programmet. Projektet är innovativt och ligger i framkant på en utveckling som är på stark frammarsch. Det kommer att ge vår region en marknadsledande position i denna utveckling. Jag tycker du har visat idag att så blev det. Varsågod. Tack så mycket.